Aj, vad sjukt den är. Alltså, kolla på den. Och sen så ska vi åka hem till mamma och visa henne den. Hon vet ingenting än. Aj, fan skitnervös. Ah! Ja, det är min. Nej. Jo. Jo. Jag visste att du skulle känna så här. Nej, men hallå. Jag är tillbaka med en ny video. Men idag blir det en lite annorlunda video. Ni har sett titeln, ni har sett thumbnail. Jag är i Järfälla utanför Stockholm och ska hämta mitt nya fordon. Det här är det första fordonet jag någonsin kommer äga. Och jag tror faktiskt att många av er kommer bli lite chockade vad jag har köpt. Jag tänker att vi går in och kikar på det. Jag har inte ens sett den än. Då ska vi se här. Då ska vi se mer av den. Tack så jättemycket. Robostöd, nyservad, färdig. Du får tänka på någonting. Perfekt. Okej, jag har skrivit på papperna och här har vi nyckeln. Och nu ska jag se den här för första gången. Och den står här under ett skynke. Ni kanske börjar förstå vad jag har köpt. Min farsa här har kommit hit för att hjälpa mig. Han ska dra av skynket nu. Ska vi se den här för första gången. Alltså det här. Aj, vad sjukt den är. Den är sjuk. Alltså kolla på den, helt matt svart. Jag äger en motorcykel. Det trodde ni säkert inte. Oh my god. Den är sjukt fet. Allting är matt svart. En Harley Davidson Sportster 2010 modell tror jag. Alltså brutalt snygg. Den ser ut att vara helt ny också. Det är det som är så sjukt. Oh my god. Nej, det känns sjukt alltså. Alltså jag har inte ens motorcykelkörkortet. Men den känns riktigt nice storleksmässigt. Alltså den är ju tung ändå. Ja, vad tycker ni? Alltså passar jag eller? Ja, den är sjuk. Alltså det här är verkligen exakt vad jag vill ha. Styret är liksom i perfekt höjd. Det är inte att jag ligger ner, det är inte att jag sitter så här som en rock and roller, utan jag sitter perfekt. Ni har sett den nu. De ska köra ner den till farsan. Farsan kom från Norrköping hit med ett släp för att köra den till Norrköping, för jag ska ställa den i morsans garage som inte vet att jag köpte den. Men vi kommer till det lite senare. I alla fall, här har vi den. Alltså jag är sjukt nöjd. Det här, den ser verkligen exakt ut som jag förväntade mig. Men jag ska prata lite mer om den sen och starta igång den för er också. Nu ska vi åka till Norrköping med den, så vi ses nere vid släpet. Nej, exakt. Ja, den är så snygg. Ja. Ja, nu åker vi till Norrköping. Okej, så vi är på väg till Norrköping som sagt, där motorcykeln ska stå under sommaren. Ja, tills jag har tagit mitt motorcykelkörkort helt enkelt. Jag fyller år 29 augusti, så det är 2 månader kvar ungefär. Och den ska stå i mammas garage. Som jag nämnde innan har hon ingen aning om detta. Hon vet inte ens att jag har köpt den. Och som några av er säkert kan gissa, så kommer inte min mamma vara överlycklig att jag köpte en motorcykel. Speciellt inte när hon är väldigt nojig över sånt. Så jag är ganska nervös. Får knäppa en till knocko på det. Så nu är vi på väg till Norrköping. Borde ta cirka 2 timmar. Vi har ju motorcykeln där bak, så vi får köra försiktigt. Speciellt när vi har Mister här som gillar att köra snabbt. Så vi ses i Norrköping när mamma ska få se motorcykeln. Okej, vi är framme i Norrköping. Farsan har lastat av min nya motorcykel här då. Och som sagt, en Harley Davidson Sportster 883 tror jag den heter. 2010. Alltså jag är kär i den här motorcykeln. Den ser verkligen exakt ut som jag föreställde mig. Och när jag såg den här på Blocket när jag hittade den första gången hos Pauls Motors, så
blev jag kär. Så nu är den min. Och jag ska starta den för första gången tillsammans med er. Alltså farsan gick igenom lite snabbt här jag ska göra. Ni ska få lyssna på den här. Den låter brutalt alltså. Alltså. Ja, som ni hör så låter den. Alltså jag har inte tagit motorcykelkörkorten. Jag vet att många av er säkert tänker, varför han köpte en motorcykel? Det kanske inte är jättetippat, men min pappa har motorcykel och det var en kille på Nocco som övertygade mig om att motorcykel är nice att ha i Stockholm. Vi snackade om det i februari tror jag när vi åkte till Åre. Och eftersom att farsan alltid haft motorcykel så kände jag bara, ja, fan vad nice med motorcykel. Så googlade jag, såg att man måste vara 24 för att ta tungt motorcykelkörkort. Jag fyller 24 nu i augusti. Så såg jag den här och köpte den. Så nu ska jag övningsköra i sommar tillsammans med farsan och ta körkortet efter att jag fyllt år 29 augusti. Det här är helt sjukt. Alltså, helt sjukt. Okej, så jag tänker att farsan ska få köra. Vi har en privat väg här utan trafik. Jag kan inte köra den. Så vi får lite action på den här, för jag vill se den i action. Jag tror att några av er kanske också vill det. Och sen så ska vi åka hem till mamma och visa henne den. Som sagt, hon vet ingenting än. Jag är nervös. Jag ska leda den här nu till mammas hus som är runt hörnet där borta. Jag kommer ändå behöva leda den så här typ 150 meter. Delvis för att jag inte får köra egentligen. Nu körde jag lite som ni såg med farsan här typ 10 meter fram och tillbaka. Men jag vill inte att det ska låta, för jag vill inte avslöja någonting än. Jag vill att ni ska få se mammas första reaktion. Alltså jag är sjukt nervös. Jag ska leda den här fram till huset, ställa den bakom busken tänker jag utanför. Och knacka på helt enkelt, så ska jag bara säga att jag har någonting jag ska visa. Alltså den är tung. Det här ska liksom vara en ganska lätt, men den här är 200 kilo. Alltså, jag är ju van med en cykel liksom. Vi ska hela vägen till den där väskan. Jag ser inte om hon kollar ut. Jag kommer helt svettig när jag kommer fram. Alltså, jag måste ju se helt dum ut när jag går. Okej. Nu är vi snart i safety zone här. Så länge inte hon kollar ut genom fönstren. Nervös. Jag är fan skitnervös. Jag kommer få batt inne. Jag kommer få stryk. Okej, vi är framme utanför mammas hus nu. Jag ska gå in och knacka på och bara, alltså hon tror bara att vi kommer och ska filma typ en vlogg. Men i själva verket ska jag visa henne min motorcykel. Nu kör vi. Men nu har hon inte kommit upp den här. Nu är hon inte hemma. Hej. Hej. Hur mår du? Jättebra, hur gick resan? Det gick bra, mår du bra? Jag ska visa dig en sak. Du får ta på dig skor. Ja, jag har gjort en grej då. Jag vet inte vad jag ska säga. Du får bara se helt enkelt. Jag ska visa dig någonting här. Vad är det här för något? Är den snygg eller? Har du köpt den? Tycker du den är fin? Du får inte åka mot sig. Tycker du den är fin? Ja. Ja, det är min. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Du får inte åka motorcykel. Jag har köpt den. Nej, Filip. Jo. Jag kommer inte kunna sova. Ja, men, jo, det kommer du visst. Jag kommer köra försiktigt. Jag kommer bara köra i Stockholm. Jag visste att du skulle känna så här. Det är en beginner motorcykel. Alltså Filip, du har ju lovat mig att jag, jag har inte lovat dig att inte köpa en motorcykel. Det är någonting du har lovat dig själv. Kom och kolla på den. Nej, alltså, det är inte Filip, det. Det här är inte din. Det är min. Det är min. Jag köpte den idag. Den är betald. Det är min. Kolla på den här sidan. Vad tycker du om den? Den är jättefin. Visst är den fin? Jag måste typ fylla 24 först för att ta... Jag måste fylla 24 först. Jag trodde ändå det skulle bli typ argare på mig. Alltså jag, hur ska jag bli här? Jag har en kamera i mig. Nej, alltså Filip. Jag
jag kommer inte kunna sova. Du, dina, alla dina favoritmänniskor har motorcykel. Zlatan har motorcykel, han åker runt. Vill du lyssna på den? Och jag, den är inte så snabb. Visst är den fin? Du använde dig av Filip för att du visste hur arg jag skulle bli annars. Mm. Men ni ska bara se sen bakom kameran hur arg jag kommer bli. Men den, hon tycker den är fin i alla fall. Alltså fin är den ju. Och rama in på bild. Alltså jag har ju varit nervös i 2 veckor nu för att berätta det här för dig. Har du berättat för moster? Nej, moster vet inte. Grattis då. Grattis, så zdravlja da ga voziš. Om du kör fort kommer jag ha ihjäl dig. Jag. Okej hörni, det var allt för den här videon. Mammas reaktion var väl lite som jag förväntade mig. Alltså nästan mindre än vad jag trodde. Men jag tror också det har att göra med att hon hade 2 kameror i ansiktet. Så jag är fortfarande lite nervös över hur hon ska känna. Men hon tyckte i alla fall den var fin. Jag vet att många av er som kollar säkert också tänker att men han kan köra motorcykel, det är jättefarligt. Men jag tänker att jag kommer köra försiktigt. Det är mycket förare, sen absolut man kan inte kontrollera hur andra kör, men jag kommer köra mer liksom i innerstan i Stockholm, hem från Sumpan till kontoret och tillbaka liksom. Så var det med det. Ni får jättegärna skriva vad ni tycker om motorcykeln i kommentarerna. Jag tänker att om ni vill kan jag göra lite content kring liksom, när jag börjar träna, när jag kanske kör upp, jag kan sitta på en kamera på mitt huvud då. Om ni vill ha motorcykels content, kommentera det. Jag hoppas ni tyckte det var kul att följa med på den här videon. Nu ska jag faktiskt in och spela in en grillduell mot morsan. Så om ni är taggade för den videon får ni stay tuned, för den kommer komma upp på den här kanalen. Tack för att ni har kollat. Mamma, jag har aldrig lovat dig att inte... Mamma, jag har aldrig lovat dig. Jag har aldrig sagt att jag inte kommer skaffa en motorcykel. Är det larm på? Va?